Välkomna till Sankt Mikaels kyrka, denna nyårsdag 2022 är vi inne i redan. Jag tänkte läsa för er Psaltarpsalmen för nyårsdagen. Psalmisten skriver följande: Jag ser upp mot bergen, varifrån ska jag få hjälp? Hjälpen kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Han låter inte din fot slinta, han vakar ständigt över dina steg. Han sover aldrig, han vakar ständigt, han som beskyddar Israel. Så lyder Guds ord. Jag tänkte, tänk om vi kunde börja det nya året med att ta till oss Marias ord när ängeln besöker henne och berättar vad som ska hända. Ske din vilja, Herre. Men för att vi ska kunna göra det Gud vill med våra liv så måste vi göra som en annan Maria gjorde. Martas syster, när Jesus kommer och besöker dem, så sätter sig Maria vid Jesu fötter för att lyssna. Vi måste först lyssna innan vi kan göra något, innan vi kan handla. Väldigt många av oss idag handlar först och tänker sen. Vi pratar väldigt mycket, men vi lyssnar inte. Låt oss följa Marias exempel. Att om vi ska göra det Gud vill, då måste vi lyssna in Guds ord först. Låt oss tillsammans nu be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, dina makten och äran i evighet. Amen. Ta så också emot välsignelsen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Han vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.